Välkommen till fjärde adventsandakt på EFS. Jag heter Kerstin Oderhem och är missionsföreståndare. Nu ska vi tända de fyra adventsljusen. Känner ni att julen närmar sig? Den här söndagen så är temat Herrens moder. Och vi ska läsa dagens saltarsalm som är hämtad ifrån psalm 145. Psalmisten skriver: Nådig och barmhärtig är Herren, sent till vrede och rik på kärlek. Herren är god mot alla, barmhärtig mot allt han har skapat. Herre, allt har du skapat ska tacka dig. Dina trogna ska lovsjunga dig. De ska tala om ditt rikes ära och förkunna din väldiga kraft, så att alla lär känna din makt, ditt rikes ära och härlighet. Ditt rike står i alla tider, ditt välde från släkte till släkte. Gud håller sina löften kärleksfull i allt han gör. Herren stöder dem som vacklar, han rätar krökta ryggar. Kyrkan är kallad att vara Kristi kropp i världen och att sprida berättelsen om hans kärlek och godhet och barmhärtighet. Och därför tänkte jag också berätta för er om en av våra EFS-föreningar som sedan ungefär 2 år tillbaka finns med i ett arbete för våldsutsatta kvinnor. Där får de spela en stor roll. Med stöd, med samtal, med skydd, men också med ekonomisk hjälp. Och jag citerar en kvinna som sa så här. Att få pengar till vinterskor till sitt barn är inte bara skor för en skyddad kvinna. Det handlar om modet att be om hjälp och att växa i det. Att kunna ge sitt barn det andra föräldrar tar för givet och att kunna sova på natten. Vi har alla kallelsen att vara Kristi kropp. Och vad stod det i den här salmen vi precis läste? Jo, Herren stöder dem som vacklar. Han rätar krökta ryggar. Och är det så med dig? Att du den här söndagen känner att din rygg är krökt. Du vacklar. Då vill han komma med hopp till dig. Och så vill han göra det till människor vi har omkring oss. Och med det får vi gå in i den här söndagen, i den här veckan innan jul. Att komma med berättelser om hopp och läkedom. Och bara som vi kan citera igen det som stod i versen. Så att alla ska få lära känna Guds makt, ditt rikes ära och härlighet. Tänk vad vi har i evangeliet. Vilken skatt. Vi ber. Himmelske far, tack för nåd och barmhärtighet. Att du är sen till vrede och rik på kärlek. Och så har du kallat oss att vara kyrka, att vara Kristi kropp i världen. Och att berätta om din godhet och nåd. Jag tackar dig för den här föreningen som får ge stöd till våldsutsatta kvinnor. Att de får vara dina händer, dina ögon, dina öron, dina fötter in i det som är så mycket brustenhet och trasighet. Och så vill du komma till det arbetet, till de här kvinnorna, till att upprätta och förvandla och förnya. Och så vill du inte bara göra det för dem, utan du vill göra det för oss, för de människor vi har omkring oss. Vi ber nu för den här söndagen, för veckan som ligger framför, för julen som vi är på väg att gå in i. Gud, låt oss vara ett hopp till vår värld, att få räcka berättelsen om dig vidare. Amen. Så önskar jag dig en god fjärde advent. En fin vecka inför jul.
Och så småningom så önskar jag dig en god jul.